Imorgon har vi två stora presentationer där vi lyfter fram det som vi anser då vara det absolut bästa stället att arrangera vinter-OS 2026 på, vilket är Sverige. Och sen så är det samtal. Många IOK-medlemmar är väldigt kunniga. De har varit med länge. De har sett olika ansökningar. Så de, jag tror de skär ner, vissa borrar ner direkt på vissa frågor som det här är viktiga för att det ska bli bra OS. Yes, jag tycker det var otroligt roligt om Sverige skulle få arrangera Paralympics och olympiska spelen 2026. Det måste jag säga. Speciellt kanske då som atlet. Tänk att få vara med på ett hemma-OS. Alltså, det skulle vara helt otroligt. Få förunnat. Jag fick ju aldrig chansen. Jag var ju med 4 år lite överallt på det här klotet. Men inte i Sverige. Så det skulle ju vara otroligt kul för dem. Om man tittar på den aspekten. Att vi skulle få arrangera ett OS. Här vid Swiss Tech Convention Center i Lausanne så är det lugnt just nu. Annat är det imorgon när representanter för både Stockholm och Milano ska presentera sina slutgiltiga bud för att få arrangera OS 2026. Och det är en dag som kommer att bli oerhört viktig, inte bara för att själva voteringen äger rum. Det är nämligen fruktansvärt ovisst in i det sista. I think it's undecided at this point. It's close. The technical presentation is tomorrow. Their final presentation is tomorrow. A lot of the IOC members have yet to see a lot from these bids, so they don't know what they're voting on yet. I think those presentations will be decisive. It's anyone's race at this point, I think. Den svenska OS-kampanjen har haft en något motig slutspurt. Utöver ett förhållandevis lågt folkligt stöd behövde delar av budgeten revideras efter IOKs utvärderingsrapport i maj. Dessutom kom uppgifter i veckan om att IOK krävde ekonomiska garantier för bygget av OS-byn. Men det är inte alls säkert att det här påverkar Stockholms OS-chanser i slutändan. Det är helt normalt, för att i den nya processen så görs budgetarbetet tillsammans med IOK. Så att det är IOKs egna experter som har varit med oss sedan 2 år och tagit fram budgeten och skickat den fram och tillbaka. Så att de påpekanden som utvärderingskommissionen hade, de hade vi full kontroll på. The members will vote based on the presentations they see, based on their own personal agendas in some cases. There's going to be between 80 and 90, probably about 80-85 voters, all have different reasons for voting. And that may not be what the best technical bid is. You know, those reports kind of, they don't matter that much. It's really what the bids can do tomorrow to present and to show why they want the games and to connect with each IOC member at a more personal level.